filma. Eller vi har ju två minuter på oss nu. Börjar få lite panik. Men ja, nu står vi kvar. Okej, vi kör den här kan. Annars får vi. Ja, precis. Klockan nu. Den är 10:08:10. Ja, men vi har, om man säger, vi har typ 3 minuter på oss. Ja, det ska väl gå fort. Jag är nervös. Mm. Har du chipsen? Vilken tia ska vi ta? Makad manchit. Ja, nice. Vad sa du, vilken? Vilken tia ska vi ta? Alltså fram in. Ja, gör det. Känner. Jag har ju min väska. Precis. Åh, det är tiden. Alltså nu känns det mer tvärtom. Mm. Nu tycker jag också. Nu går det för fort här. Ja, nu går det för fort. Vi får börja krångla med någonting. Fråga om de har sig eller något. Nej, men det här blir ju bra. Nu går det för fort. Fan. Nej då. Fan. Vi kanske kan fråga om de kan vänta lite till klockan nu. Eller ska vi göra? En minut. Nej. Gör en undanmanöver. Jag köper en extra först för någonting. Men har du kortet med dig? Ja, det har jag. Det här. Fast nu är klockan så där. Jaha. Eller jo, nej, vi måste. Köp den. Eller kanske. Vi skulle ha till chips. Råkar jag komma ut klockan? Nej. Så spela in. Nej, men det här kan bli bra. Kolla. Ja. 09. Ja. Här är tiden. Ja, nu måste jag bara vara ganska snabb. Hej. Ännu snabb. Annika, du får köpa till direkt efter. Jag tror inte. Vad sa du? Hur mycket är klockan på er dator? 10:10. Exakt, 10:10. Ja, hjälp. 10:10. Ja, hjälp. Ja. Oj, oj. Har du en 10? Ja, jag har 10. Hjälp. Ja, nu kör vi. Nej, får du inte rabatt på den där? Jo, det måste jag. Ja, stoppa i den. Okej, stoppa i. Spännande, spännande. Jag vill leka. Tio över tio. Säkert 10 sekunder också. Ska vi se vad det här klickar? Ja, vi är nöjda. Ja, vi är väldigt nöjda. Bra jobbat. Ja, kolla vilken tur. Den var 10 över 9. Den måste vi sätta upp på glammigt. På kylen. Ja. Mm. Over and out.